försöker dölja en viss nervositet och ångest. Men det känns ganska bra. Det är slutsålt här i Gävle Folkets hus på våran nya film. Det är världspremiär ikväll. Det är en humoristisk film det här. Vi vet inte nog vart skratten kommer. Jo, det vet vi. Men vi hoppas att de skrattar också vid de tillställena som det ska vara skratt. Men nu är det moment of truth kan man säga. Engelska betyder väl att det nu gäller. Nu kommer fansen och ska berätta för oss om den här filmen är bra eller dålig. Det är liksom en hel kväll det här. De har köpt biljetter för filmen och en efterfest på Maxim där det kommer bli lite live framträdanden av småstadsliv och musikskaparna bakom filmen Hälsinge 4. Är du nervös? Vill jag fråga? Ja, jag är nervös. Nej, men jag är sjukt nervös. Jag har alltid varit nervös. En blyg person, flina för mycket. Egentligen ser jag ledsen ut. Jag kan inte se ledsen ut. Jag typ ser ut att jag säkert var hög. Hej och välkomna till logen. Tyst nu. På Folkets hus. Ja, men det är snart din tur. I världspremiären i Gävle. Och här jag sitter bredvid en av huvudrollsinnehavarna, Maggie Moberg. Hur kommer den klassiska frågan här? Hur känns det? Ja, vet det var ett uttömmande svar. Jag själv tycker att det känns jättebra i alla fall. Hur känner du? Är du nervös? Det är din första film här med småstadsliv. Var det roligt förresten? Hur kändes det i somras när du spelade in film? Som jag sa till dig. Du är helt sjuk i huvudet. Sjukt duktiga skådisar. Va? Ja. Du är oerhört kompetent i att hitta bra folk. Mm. Vad tyckte du om oss som människor då? Det sa du. Ja, det har jag svarat på redan. Ja. Jag har inga mer frågor. Jag är nervös. Det är 10 minuter kvar till nedsläpp. Det är fullsatt där ute. Och... Vill du säga någonting? Ta gärna micken för jag har slut på ord i käften. Mm. Det finns sjunga? Ju fler som... Man... Det är ju... sjunga? Ja. Krystrena kan... Här har vi... Mittias. Mischas. Mischas, Felix. Mm. De är också med i filmen. Hur känner ni? Är ni nervös? Nej. Har du nervös? Du då? Som ni märker så är det ganska nervöst här. Vi vet inte vad vi ska göra. Om du jämför den här filmen med de tidigare filmerna. Ja, man ställer ju högre krav. Men jag blev liksom ganska imponerad ändå. De hittar ju nya nischer ändå. Liksom. Man blir ju van med grejer. Men jag tyckte det var riktigt bra. Det märks att det är lite mer tid bakom det. Och de har ju fått in en story. Det är bättre kvalitet helt enkelt på... allting. De är helt jävla underbar. Helt jävla underbar. När du hör